Ja, vi befinner oss på Antarktis, nedanför Chiles allra sydligaste spets. Och vi står ju här på 70% av världens färskvatten, 90% drygt av världens is. Vi har fått bilder här av forskarna, bara den islossning som redan nu har skett, som skyndar på glaciärernas avrinning, kan innebära en vattenhöjning av ytan med 1,5 meter. Så att det här är en duktigt skrämmande och påminnande illustration till att klimatförändringarna verkligen måste stoppas. Det är därför vi är här med en grupp från Socialistinternationalen, för att studera på plats här något rätt unikt. Det som få människor har varit på och allt för få förstår vad det betyder för världen, nämligen Antarktis. Och varför är just västra Antarktis så intressant att besöka? Jag vet inte varför det är intressant att besöka hela Antarktis säkert, men den här delen kallar forskarna för The Global Warming Hotspot. Alltså här har temperaturökningen varit snabbare än någon annanstans i världen, berättar den chilenske forskare som vi har talat med idag. Så att här kan man verkligen se effekterna av till exempel islossningen här på plats. Och det är det som sker på den här halvön vi är på nu. Visst.